Tjena, nu står jag här utanför Taipei City Hall. Och det har börjat mulna på ordentligt och det regnar lite också faktiskt. Så att jag får nog skita det jag hade tänkt göra. Och det jag hade tänkt göra det var att åka upp i det här. Det är Taipei 101. Han heter väl inte så på kinesiska eller vad de pratar för något här. Det är lite muligt och lite måligt och sådär. Så det kanske inte är bästa dagen, så vi tar det imorgon istället då. Men en sak som slår mig i alla fall, när jag står vid den här skyskrapan som en gång till, jag tror den är 501 meter eller sådär, som bara för några år sedan var högst i världen, det är att den ser ju inte så hög ut. Alltså, den ser ju Petronas i Kuala Lumpur ser ju högre ut. Empire State Building ser fan högre ut nästan alltså. Som man står nedanför så här, så att, ja. Men den ska ju vara jävligt hög. Men det är väl en jäkla mast på också förstås, tror jag. Hej, vi säger så länge.